Vi färgar ditt hår med skumshampoo. Det blir häftigt rosa och jättekul. Shampoo Magic Barbie, Shampoo Magic Barbie. Skoj att färga ditt hår. Vi provar nu med renaste blå. Det blir så fint. Vi gör det igen. Shampoo Magic Barbie, Shampoo Magic Barbie. Kan färga och styla ditt hår. Rosa och blått skum säljs också separat. Nytt från Mattel.